Vi finns i 14 länder, inte bara i Europa men även i Amerika, i USA och Japan till exempel har MDM-kontor. Och sammanlagt då, de här MDM-delegationerna har projekt i 190 nationella projekt och 152 internationella projekt. De internationella projekten är fördelade i 63 länder och sammanlagt så jobbar vi i 76 länder. Jag kan nu vara kort förklara skillnaden mellan läkare i världen och läkare med gränser i och med att det är väldigt ofta som vi blandas ihop. Och framförallt kanske här i Sverige för att Läkare i världen är en ganska liten organisation jämfört med Läkare med gränser i Sverige. Så Bernhard Kursted som grundade MDM, då, Läkare i världen, grundade Läkare utan gränser från början. Sen så grundade han Läkare i världen. Och det som skiljer, vi jobbar på ganska samma sätt och har samma arbetsområde. Men framförallt den stora skillnaden är att Läkare i världen, vi har även nationella projekt så vi jobbar i våra hemländer. Och då mycket med migranter, med hemlösa, personer som säljer sex och ja, det är olika. Människor som inte har tillgång till hälso- och sjukvård är människor som eller det som vi jobbar med. Här är en karta över världen där vi jobbar. Man ser att vi är ganska utspridda. I Sverige så vi bildades 1991 och från början så fanns det några internationella projekt men sen så har det varit framförallt att vi har jobbat här på nationellt och då har det varit vårt nationella projekt har varit en klinik för papperslösa som har funnits i Stockholm då sedan 1995 och allt arbete på kliniken i princip har varit och är volontärt. Men som ni kanske vet så finns det sedan 1 juli 2013 en lag som ger papperslösa rätt till vård som inte kan anstå, som det heter. Så sen dess så, eller då i och med det så börjar vi jobba på ett lite annat sätt, att vi hjälper personerna som kommer, papperslösa som kommer till oss, att hänvisa dem till sjukvården och försöka få in dem i den vanliga sjukvården. Och sen så har vi då följt upp alla ärenden och för det första för att se till att de får tillgång och får den vård som de har rätt till och behöver. Och sen också för att utvärdera och kartlägga hur det går och de problem som finns då med tillgången. Våra grundprinciper som vi jobbar utifrån är hjälpa, vårda och vittna. Så att förutom att kanske man kan säga att huvudfokuset i vårt arbete är att ge vård till människor som av någon anledning inte har tillgång till vård. Och det gäller både nationellt och internationellt kan man säga. Men sen förutom det så är det också 2 andra viktiga grundpelare och det är att hjälpa så att förutom medicinsk vård så ger vi också socialt stöd, rådgivning om rättigheter och möjligheter för marginaliserade grupper och med då utgångspunkten att även andra områden i livet påverkar hälsan som boende och arbete och, till exempel. Och sen vittna som är en väldigt stor och viktig del av Läkare i världens arbete. Att vi försöker, förut lite som Statsministern som var inne på tidigare också, att inte bara ge hjälp och ge vård utan att också använda den erfarenhet och den kunskap som vi har att förändra och åstadkomma förändringar så att de här grupperna och personerna får tillgång till vård. Så att vi vittnar om hinder till
hälso- och sjukvård och brott mot mänskliga rättigheter. I och med då att förutsättningarna för papperslösa förändrades förra året så bestämde vi oss för att göra en kartläggning i höstas angående EU-migranters tillgång till hälso- och sjukvård. För att, precis som andra talare har pratat om, att vi också har sett och upplevt att det är en grupp som växer och som inte har tillgång till hälso- och sjukvård alla gånger. Så gjorde vi den här kartläggningen i höst, och då det är lite upprepning av vad som har sagts tidigare, men med EU-migrant och så det avser både EU-medborgare och tredjelandsmedborgare, och skillnaden är då EU-medborgare som är medborgare i ett annat EU- eller EES-land och tredjelandsmedborgare som har varit lagligt bosatt eller har uppehållstillstånd i ett annat EU- eller EES-land men som inte kommer från EU. Ja, och i och med den fria rörligheten då så har de här personerna rätt att vistas i ett annat EU-land utan att söka tillstånd och upp till 3 månader, och då att efter 3 månader, som förklaras tidigare också, att då måste man visa att man kan försörja sig eller att man har jobb, och även att man är försäkrad då. Att man har det, och att man har det här europeiska sjukförsäkringskortet. Och det ger en rätt till vård till vanlig patientavgift, alltså subventionerad vård som alla andra betalar. Dock så är regelverket lite olika och inte alltid helt tydligt. Det kan se lite olika ut i olika EU-länder. Så till exempel i Frankrike och Belgien så erbjuder de nödvändig vård till EU-migranter. Så att det är inte helt tydligt och klart, entydigt. Just det. Om man inte har det här EU-kortet då måste man betala hela avgiften för sjukvården själv. Och då till exempel ett besök på akuten bara för att söka kostar 2000 kronor. Om man då behöver göra röntgen eller någonting, prover, allting sånt, då blir det dyrare. Och ett annat exempel är förlossning som är svårt att undvika om man är i den situation. Det kostar 20 000. Det är en vanlig förlossning, så om det blir ett kejsarsnitt eller komplikationer så kan det dra iväg rejält. Det kan, i vissa fall finns det möjlighet att man får ersättning i efterhand av sitt hemland om man inte har det här sjukförsäkringskortet. Men då förutsätter det så förstås att man är försäkrad i sitt hemland, vilket alla inte är. Och sen förutsätter också att man kan lägga ut. Ja, som nämnt också tidigare så är det vi vet inte hur många immigranter som finns i Stockholm. Det finns Socialstyrelsen gjorde en mätning under 1 dygn, och då var det olika organisationer och verksamheter som rapporterade in då. Men det gäller enbart hemlösa, och då rapporterades in 240 immigranter. Och bland dem så kom de flesta från tredjelandsmedborgare och från Rumänien, Polen, 80% av män. Precis. Och att många i den här gruppen har inte det här sjukförsäkringskortet och därmed inte rätt och möjlighet att få söka vård i Sverige. Och anledningen till att man inte har det kan vara många. Det kan vara som tredjelandsmedborgare att man kanske inte är riktigt etablerad i det land där man kom till först, så man inte har kommit dit. Det kan vara att man har varit för lång tid utanför sitt
hemland som man inte längre har rätt. I vissa länder så är sjukförsäkringen inte som här, att har man uppehållstillstånd här och bor här så har man det automatiskt utan att det kan vara knutet till arbete eller bostad. Och sen också att man får inte det här kortet automatiskt utan man måste, det är ju någonting man själv måste se till och förutsätter då att man har kunskap och resurser att kunna göra det, vilket som också från Stadsmissionen var inne på tidigare, att det är inte alla som har och har möjlighet att skaffa det. Och då lägger man illa till. Så baserat på den här kartläggningen då och baserat på samtal och samarbete som vi har haft med andra organisationer som jobbar med den här gruppen, Stadsmissionen, Crossroads i Stockholm och Bela backen, Röda Korset som har haft en mottagning för EU-migranter. Och på Crossroads så bestämde vi oss för att öppna vår klinik för EU-migranter. Och då återbörja med en likartad typ av arbete som vi gjorde tidigare med papperslösa. Så sen januari då i år så erbjuder vi vård till EU-migranter. Vi har precis börjat, vi håller precis på att bygga upp den verksamheten, sprida information om kliniken och ut i gruppen och se över kliniken. Och det kan se över vilka behov som finns, anpassa kliniken till en ny målgrupp. Så att vi har inte haft väldigt många än, så jag kommer inte dra någonting om vart personerna kommer ifrån och vad de söker för och så, för att det är helt enkelt för att det är väldigt litet underlag än så länge. Så 2 till 3 patienter per vecka har kommit till oss, men vi förväntar oss att det kommer öka mycket under våren. Så att vi jobbar då med olika grupper eller verksamheter och organisationer som jobbar med migranter för att sprida information om oss, men även informationsmaterial och genom media har vi haft en del uppmärksamhet om vår kliniken. Ja, det är en del arbetat nu att liksom komma igång igen och se till att vi har nätverk och bra rutiner och så för att ta emot den här gruppen. Och vi tar fortfarande också emot papperslösa, så att vi har 2 olika sätt att jobba på beroende på vilken grupp man tillhör. Så att utgångspunkten för oss är att personer som kommer till oss som har rätt till vård försöker vi hjälpa till vården, och personer som kommer som inte har rätt till vård ger vi vård utifrån de möjligheterna som vi har. Vi har öppet en kväll i veckan och då är det medicinsk mottagning, det finns läkare och det finns sjuksköterskor, även ett psykosocialt team med psykologer och psykiatriker. Vi har en del läkemedel som är donationer som vi kan dela ut. Och även att vi har en begränsad tillgång till provtagning, röntgen i samarbete med Röda Korset och Unilabs. För att på vår klinik är det är väldigt grundläggande basal vård som vi kan erbjuda. Vi har inte så mycket resurser, så att det är inte som en vanlig vårdcentral, utan det är det mest basala som vi har direkt tillgång till. Sen försöker vi då, det är ju inte alltid att det räcker till, och då försöker vi hjälpa förstås genom att kunna hänvisa patienten till specialister som vi samarbetar med till exempel. Vi har även ett samarbete med asylkommittén som har en rådgivningshörna hos oss och som står för då
socialt, ekonomiskt och juridiskt stöd och rådgivning. Och som jag nämnde då att vi fortfarande även tar emot papperslösa och fortsätter att stötta papperslösa. Vi behöver hjälp med att nå ut till gruppen och informera om vår verksamhet. Vi försöker ju hela tiden att förbättra och utveckla kliniken och kunna erbjuda bättre, säkrare vård. Vi behöver fler volontärer. Som också nämnt tidigare så är det ju svårt ofta med språk. Så att tolka är någonting som vi ofta har haft lite brist på, som gör det svårt och som vi verkligen hela tiden har behov av tolka. Och nu också, framförallt den här gruppen är det ju lite andra språk än papperslösa som jobbar med det, delvis i alla fall. Och vi önskar att få ha mål att utveckla vår verksamhet. Vi skulle vilja anställa en koordinator till exempel för att underlätta det. När en klinik som är helt baserad på volontära krafter är inte helt lätt att driva. Det är på kvällstid och det är då sjukvårdspersonal som kommer efter sitt vanliga jobb. Men i en sån här verksamhet så behövs det även göra saker som följas upp på dagtid, samordna volontärerna och så vidare. Så det är någonting som vi har som målsättning, kan man säga. Och att med mer resurser så ska vi kunna göra jättemycket mer. I dagsläget så består vårt kansli av en person. Så det blir lite begränsat. Men vi gör vad vi kan. Och åter till det här med att vittna och påverkansarbete, så är vår målsättning med arbetet är ju precis som det har varit hela vägen med papperslösa, att vi inte ska behövas. Vi vill inte finnas egentligen. Så att parallellt med att vi ger vård och så jobbar vi aktivt också för att se till att lagstiftning och förutsättningar ändras och använda vår kunskap och erfarenhet att påverka. Så att vårt mål är att, som är vår utgångspunkt och inställning, som jag nämnde i början då, att hälsa är tillgång eller möjlighet till bästa möjliga hälsa är en mänsklig rättighet, och att vård ska ges efter behov, inte beroende av legal status eller någonting annat. Men så länge som det ser ut som det gör och det inte är så det ser ut, så kommer vi fortsätta att ge vård till EU-migranter som inte har tillgång till hälso- och sjukvården. Ja, jag har inte så jättemycket mer om själva kliniken att berätta, just för att det är väldigt i början på vårt arbete. Så att vi håller egentligen på att starta upp, kan man säga. Jag har ett helt enkelt informationsmaterial. Vi håller på att ta fram mer. Så att om det är någon som är intresserad, vi har på olika språk, så får ni gärna fråga mig, så kan jag ge er det. Ja, tack. Tack Iselin. Bara för att sammanfatta lite då, så låter det som att EU-migranter faktiskt i praktiken har sämre tillgång till vård än papperslösa och reguljära migranter. Så är det. I dagsläget är det så. För att, det låter konstigt, men det är så i och med att den här lagstiftningen som från 1 juli, den inkluderar inte immigranter, så den gäller bara papperslösa.
Sen kan det vara tredjelandsmedborgare som kanske, det är ganska snårigt, som kanske inte har varit 5 år i sitt ursprungsland. Då kanske man kan räkna som papperslösa och så. Men om man har rätt att vara här men inte är försäkrad, då har man inte tillgång till subventionerad vård. Är det någon som har... Här var den frågan genast som kom upp. Ja. Hello, I'm Anska. Hello, my name is Anka Enakan from Helsinki. I'll ask in English if possible. Yes, so I was just thinking, I'm coming from a similar service in Helsinki, and one of the problem is that I mean the continuity of the care, obviously. People come to the clinic, they have the acute care and so on, but then there's no continuity of the care. So that's one issue. And then in regards to this, if people don't have the EU health insurance, at least in the Romanian case, it means that they are not insured in the home country. So basically they have to go to continue the care in the home country. All the time is said in Finland, of course, you go to the emergency healthcare center and blah blah, and you can get the acute aid, but you have to continue the care in the home country. And many times we speak about chronic diseases. But so there is this problem that we live in a Europe where many people do not belong to the national health insurance in their home countries. And I'm thinking that it would be important in the future, like if there are several, and of course the disparities in between the Nordic countries and other countries, that here basically more or less it used to be that everyone used to belong to the social security and health security, but not in the south obviously or in Eastern Europe. So I was just thinking that it's important maybe, like since we speak about social Europe and whatever, to kind of give this kind of policy papers or campaigns or feedback that, hey, we live in a European Union where people do not belong to the national health insurance system. We have often cases that people are treated, they have chronic disease, they are treated a bit in Helsinki, they go back, they don't get any treatment, they come again, they are